vill ägna hela världen med vibration. I hela världen kärlek, gemenskap, fred. Bara så här, wow, expansion. Och det råkar vara så att idag är det nymåne och det känns också som en nystart på någonting nytt, någonting stort, någonting omvälvande som vi börjar här nu. Och jag kommer spela gång för dem, och också spela gång för er hela världen. Och gång är för mig verkligen det här instrument för världsfred, om jag ska säga. Jag kommer spela ett par minuter, sen kommer det vara några sekunders tystnad, sen väcka igen med andra ljud. Och yes. Om du upplever att det är högt så får jag bege lite längre ifrån. jag tänkte bara starta innan jag börjar med det här, bara så vi kan känna in hur jag känner ljud. Så vi kan skapa lite ljud tillsammans. Om, O-N-G. För expansion. Så vi kan bara prova. Så andas in. Andas ut. Och andas ut med om. Oh.